Med en step back trea vid ställningen 74-75, en poäng ner, var det Eric Gordon som tog Bahamas till en historisk seger i förkvalet till OS i Paris. Motståndaren Argentina, som inte missat ett OS på över 20 år och som missade VM förra året efter 41 år i rad medverkande i VM, spelade hemma och var nog stora favoriter till seger. Det är trots att NBA-spelarna, DeAndre Ayton, Aiton, Buddy Heald och den här veteranen Eric Gordon fanns med i Bahamas. Matchen var jämn och det var Campazzo, Real Madrids klassspelare Gabriel Deck som anförde Argentina. Men det var Eric Gordon som avgjorde matchen med två tunga treor i slutet. Total eufori i Bahamas-lägret desto bittrare i Argentina, där missnöjet nu främst riktas mot att Fiba tillåtit matchhjälten Eric att ens få vara med. Gordon, som tidigare representerat USA i tävlingsmatcher och dessutom vunnit VM 2010 i Turkiet, alltså blivit världsmästare, spelar nu för Bahamas. Mycket märkligt och inte okej. Okay säger bland annat den argentinska legendaren Andres Nocioni i en kommentar där han kritiserar beslutet att ge Gordon möjlighet och det i sista minuten att få representera Bahamas. Representera sina spelare har Rich Paul gjort ordentligt. LeBrons nära vän och agent eh, har nämligen haft en intensiv sommarperiod i år. Mängder av spelare har förnyat eller förlängt sina kontrakt med sina NBA-lag. Draymond Green, Anthony Davis, Fred van Vliet, Murray Murray Jordan Clarkson och Jeremy Grant har alla skrivit på i svenska kronor eh, räknat miljardkontrakt eh, för sina lag. Och på tal om pengar har Michael Jordans märke Jordan nu skrivit nytt kontrakt med Luka Doncic. Luka, som varit en av Jordans reklampelare de senaste säsongerna eh, med egna designade skor bland annat, kommer även framöver att representera och vara affischfönstret för varumärket Jordan som ju en gång i tiden skapades av Michael Jordan i samband med att han spelade med Nike-skor. Det nya avtalet sträcker sig nu till 2029 mellan Slovenen och Jordan. Mycket snack här nu om kontrakt och att representera. Men det spelar ingen roll, för här är det nämligen äntligen dags för avsnitt 89. Mm, just det, 8-9 av 305 Ja, herregud. Och, och inte nog med att vi ska prata pengar. Vi ska prata mer pengar här i, i 305-podden om en liten stund. Men först så är det dags för någonting som väldigt många lyssnare har längtat efter, verkligen suktat efter och har väntat sig och tyckt att det. nej, nu är det dags. Avbön, mina damer och herrar. Avbön. Eh, Johan Lind behöver inte göra avbön. Christer Kribba Sjögren behöver inte göra avbön. Då finns det bara en person till som behöver göra avbön. Och det är jag! Eh, nej, det, det är faktiskt så som ni märker. Då. Detta är episod 89. Inte 87, inte 88, inte 23. Det här är 89. Det är väldigt jobbigt att upptäcka det efter att man har spelat in. Min redigerare, eller vår redigerare, Nicky, hon, hon klippte och undrade liksom, vänta nu Viktor, Förra avsnittet var ju liksom 87, borde inte det här vara 88? förra veckans avsnitt. Eh, och Det hade hon ju rätt i naturligtvis, men eh, jag killgissade lite grann när vi skulle köra. Så, så, bara så ni vet. Kommentar till det, mina herrar? Ja. Gissa mer. Gissa mer? Du frågade ju faktiskt också när vi drog igång. Du gjorde du ju det! Relativt. Jag var så säker! Mm, det var, du du var ju relativt nära sanningen. Det var ju bara ett ifrån. Ja, men ja. det är hopplöst. Jag förstår inte. var det bara två länder som arrangerade VM också. Det kanske också ja, det, är det kanske, Men den, Ja, exakt. Så det var dubbel Vem var det som sa något annat? Liksom? Nej, jag sa, jag sa att det var Filippinerna och Japan. Jag glömde Indonesien. Det är, sorry, Indonesien. Det är bara ett litet land med några hundra miljoner invånare. Men, Ja. Eh, vi ska prata väldigt mycket VM. Det är lite VM-special över eh, det här avsnittet. Eh, mitt under VM. Vi, vi försöker vara så aktuella vi kan. Eh, det har ju hänt otroligt mycket bara de här dagarna som VM har pågått. Eh, men innan vi gör det, för-OS-kval. Vi pratar om Sveriges eh, insatser i Istanbul. Och Det har pågått andra kval runt om i världen. Och det mest uppmärksammade var ju då, som sagt, att Bahamas eh, slog ut Argentina och, eh, det där är ju naturligtvis omskakande för, för argentinsk basket. Men vad säger ni om att Nocioni, till exempel gamla legendaren, tycker att det är doping att Erik Gordon får spela för Bahamas? som USA, har ju spelat för USA tidigare. Vad säger ni om det? Ja, det kanske är doping. För Bahamas hade vunnit ändå, men eh, den här diskussionen har vi haft många gånger. Det här är väl ett av dem konstigare fall än när man faktiskt har vunnit en guldmedalj i VM för USA. Och sen Och... plötsligt spela för Bahamas. utan någon konstig... alltså konstig, Det är jättemärkligt. Ja, fast det hjälper ju till att gynna basketsporten i ett mindre land som Bahamas. men då tycker jag, Kan inte LeBron spela för Filip. Det var ironi, Viktor. vad ska han spela inte. nästa mästerskap? vad ska Exakt, exakt. Man han kan byta. Nej, det är, jag tycker det är hemskt. De arabiska länderna. Ja, det exakt. Pengar. Precis. Där är ju det här en jäkligt stor skillnad. För det här var absolut inte för pengar. Så det är en jättestor skillnad. Vilket... Men vad då? Ja, men ändå. Vadå? För att han tycker det är kul att spela för Bahamas? Liksom så här. Han, ja. han får en egen beach någonstans på Bahamas. Det var, eller var det? väl nåt med mm. så vidare. Han har ju baha... Ba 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 Bahamiska, eller vad det nu heter. Ja, nu, men då skulle jag, eller han eller ha väl A inte ha spelat för USA? Nu passar nej, det. Och, och Hur många tackar nej till det? Då? Ja, men, okay, så Paolo Banchero kan om 15 år bestämmas för att spela för Italien? eller vad då? Ja, med tanke på Fiba så skulle jag inte se det som otroligt. Oh, herregud. Ja. Oh. Oh. Varje gång man lyfter den här jäkla processen med pass hit och pass dit... Och det tycker jag är jättebra. Någonstans måste det till en förändring, för det, det, det är orättvist. Och det är också det här Men det är två delar. Dels kan du verkligen få byta att Det är mer orättvist med ett land som USA där man, kan ha liksom, som, där man alltid har massor med olika medborgarskap och de plockar och, och väljer hit och dit. Liksom. Ska Joel Embiid också nu spela för, för USA? liksom? Mm. Nej, men det, det är klart att det, det blir märkligt. Sen är det ju så här, menar, Sydsudan under VM nu till exempel, har ju... man, man synar deras trupp så är, ju, är ju, det, det är ju rätt, rätt NBA och eh, G-League-meriterat eh, eh, lag ändå. Liksom. Men det, det är ju ett klubblag i princip som Låldäng har satt ihop. Mm. Så det är ju hans kompisar. Och de har en kille som är 16 bast som lirar. Liksom. Så det, det är ju liksom... Mm. Ja, det, mm. det, men det är ju en annan... De, är inte liksom, ja, de lyckades med den, den största choken i, i modern baskets historia kanske. Vi men, pratar om den sen. Avslöja ingenting, för där måste vi faktiskt grotta in oss i. Ordentligt. Men, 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 jag det var ändå till att tillbaka Gordon. till det här att ja. där och kunna... Alltså, att bara få ett pass så jäkla lätt är för mig fortfarande... Jag ogillar det så inåt helskotta. Och också det här att kunna byta nationalitet, som vi pratade om, när rekord Gordon spelar för USA och sen spelar för Bahamas. Det, men det, har det, hänt, det har väl inte hänt någon tidigare? Alltså att spela tävlingsbasket på, på världsmästarnivå? När då? Ja, men Du får ju det upp till... Vad är det, Johan? U18 för IBA? Får jo, det. jo, men Erik Gordon var väl inte 18 år när han var vengund med USA? Eller? Nej, nej, men vad Christer är inne på är att U18 ska vara bindande. U16 är inte bindande, mm. men U18 ska vara bindande. Mm. Och Det är därför Erigården är en konstig lucka i det här. Att ingen har upptäckt det, jag förstår inte. Argentina är ju upprörda, som sagt. De tycker att det här är skandal och att Bahamas borde inte få vara med på grund av detta. Bahamas, som har noll budget för sitt landslag Fick ju då för övrigt flyga commercial i, till Buenos Aires för att sen flyga två timmar ut i djungeln där Argentina hade lagt matchen. Eller djungeln, men någon bergsby. Så... För att göra det så, så bekvämt som möjligt för Bahamas. <laughs> eh, så att, så att det finns ju, finns ju två, my, två sidor av det här myntet. Liksom. Ja, jag tycker också att det är skitdåligt att Erik Gordon spelar med. Jag har mindre problem med den biten än, än liksom Serge Ibaka och och tycker och de här lirar för Spanien. Och, eller Lorenzo Brown helt plötsligt lirar för Spanien. Eller att liksom, de sakerna tycker jag är ett betydligt större problem än, än, än det här var. Mm. Ja, Argentina gråter och Nocioni mm. har en poäng. Men Europa är det största problemet i det här fallet. Mm. Det har ju varit diskussioner i andra sporter såklart. Det finns ju massor med sporter där man har men bordtennis har ju pratat om att alla hade kineser, naturaliserade kineser. Liksom. Så här, plötsligt var ett land som Luxemburg en världsnation i bordtennis och så vidare. Eh, och det här VMet som pågår just nu är ju lite så, eh, med en massa amerikaner. Eh, det vill säga Carl mm. Andersson i Kina till exempel. som... Vad är det han heter? Det ja, sin ja, ja, jag har eller? försökt kolla vad han heter. Jag ska gå in och kolla. Men jag, jag, det är lite svårt. för han I de officiella rullarna heter han liksom, fibas officiella sida Men på ryggen står det något helt annat. Mm. Jag vet inte. Har ni, det är ingen som har koll? eller? Nej, ingen Sätt koll Nej. Nej. Jaha, ja Men hörni, eh, så sagt. det går ingen nöd på de där personerna som spelar i NBA. Eh, vi har... Eh, vi har ju då ett antal som jag nämnde, spelare som är jätteglada just nu för att deras agent har lyckats signa flera årskontrakt. Vi pratade om de här då, Anthony Davis, och Jeremy Grant, Fred Fleet, Dejante Murray, Raymond Green och Jordan Clarkson. Med flera. Med flera. Vi pratar nästan 750 miljoner dollar då då, som Rich Paul och Clutch har lyckats dra in till sina klienter. Hur mycket pengar finns det i NBA, egentligen, Kribba? Finns det, det som Ja, det är väl sjukt mycket pengar. Var det inte så att de tror att det till och med ska höjas, salary cap? Var det inte så, Johan? Uh, det kommer att gå upp med 4 nu, sen pratar man väl om kanske som mellan 4 och 10 per år de närmaste uh, åren. Uh. Ja, det är sjuka pengar det finns tillgängliga. Och, och det, det läskiga är ju att vi kommer att se liksom kontrakt som rör sig mot 300 miljoner. Liksom. Ja, det har ju redan gjort som sagt. Nej, det har vi inte. för det, det är... vad heter han, Brownie i... Eh, ja, Jalen Brownie. Men det, det var ju över... det, det är ju också så här att de här siffrorna som kastas ut det är ju siffror från sådana som Rich Paul och Klatsch och de här. Det är ju inte riktigt vad du får sen till slut. De tjänar på att berätta 300... att det är så mycket, helt enkelt? Någonstans. Nej, för att det är mycket Så om du, om du gör det här och du gör det här och du gör det här, så får du, det, det som agenten alltid säger, det är det maximala du kan få betalt. Men det sker ju i princip aldrig. Och Jag fattade på Jalen Brown så rör det sig om 280 miljoner. Inte för att det är några småpengar vi pratar om. Men, men... Bara 280 miljoner dollar? Alltså. Ja. Så att det är ju sju skillnad, som jag sagt förut, i vad man betalar inkomstskatt stat för stat också i USA. Det är till och med ett skämt nu när PJ Washington och Charlotte Hornets kom ju, kontrakt kom ju ut idag. Och PJ får väl någonstans runt 15-16 per år. Eh, vilket jag tycker är helt okej okay kontrakt för att betala för honom. Men då säger jag, skrev ju någon rolig kille i någon kommentar här att ja, hade, han, hade han varit på klatsch så hade han fått minst 20. <laughs> Precis. Ja, det är, så är det. Det gäller att hitta varumärket. Men, men, av de, de här du menar äldre James? Ja, exakt. Av de här som har fått de här pengarna hos Klatsch, är det någon som är, inte förtjänar dem? Förtjänar verkligen Alla? Jeremy Kolla Grant 160 miljoner ja. för tre år? Nej, det är ett väldigt... Fast å andra sidan, liksom, han spelar den position som är mest svår att hitta folk på. Så han kommer ju alltid vara tradebar. Men, men ja, nej, det är klart att han inte är värd de pengarna. Mm. Men han är alltid tradebar så det, det sjuka vi kan sitta här och säga att han inte är värd om pengar. för det är klart han inte är. Men det kommer troligtvis att vara ett, ett, ett positivt värde på det här kontraktet om två år. Hur menar du om då? Du, som det här man ja, med att, att du faktiskt kan få någonting för det. Du inte. Du kan tradera med att få någonting bra tillbaks. Du behöver inte tradera för att ta något dåligt tillbaks eller ge någonting för att bli av med det. Du kommer att ha ett positivt värde i kontraktet. Och Det är väl lite så man räknar kontrakt i man, man räknar ju inte så mycket spelarna, man räknar ju kontrakten. Och, och nu Det är ju väldigt cyniskt att säga så men det, det är ju lite så de här som, som jobbar med cap och så jobbar. Det är ju inte liksom personerna bakom som är så intressanta, det är ju kontraktet i sig. Liksom. Mm. Mm. Ja, och tal om pengar då. Jag vet inte, det finns inga officiella siffror på hur mycket han får, då. Luka, för sitt nya... Kontrakt med Jordan, men eh, glada bilder på Jordan och Luka. Eh, 2029, sex år till. Han lär väl bli ännu bättre. Eh. Och, och, och En viktig grej som du inte har nämnt än, som står i det här kontraktet det är att han ska vara frontfigur för Jumpman. Berätta om Jumpman. Alltså Jordan Brand, eller vad vi nu vill. Det är märket som... Han ska är, vara liksom... ambassadör. för det här. ja, ja. Och, och jag tror att han har exklusivt på att han ska vara frontman, att det är en av grejerna. Så jag tror att det här är många, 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 många miljoner i det här kontraktet. Mm. Eh, så att, eh, hur hur pass involverad mm. är Michael eh, i Jordan, så att säga? Inte en aning faktiskt. Nej. Ja. Han var väl rätt mycket förr, men jag tror inte att han är det idag. Han börjar ju faktiskt bli till åren, det ska vi också ha klart för oss. Ja, när han har sålt nu sin, sin del av Charlotte Hornets, vad, vad, vad tror ni att Jordan gör med alla pengarna? Vad, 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 vad Spela golf och bätta med kompisarna. <laughs> Fortfarande? Det låter så ja, jag såg en bild på hans schyssta yacht någonstans i Medelhavet. Det var så här, åtta våningar hög, äh, men en basketkorg såklart och bort. <laughs> ja, han har nog inga problem att få tiden att gå, tror jag. <laughs> Men man undrar ju. Det, man får bli lite filosofisk så här i, i ett program som detta. Men han fyll, han 60 år va? Eller har fyllt 60 han har fyllt år, Han va? 63. Ja. 60, ja. Ja. Men ja, lite rundare. Men lite, Han ser lite gladare ut tycker jag på bilderna. Tycker ser. du det? Jag vet inte. Ja, lite. Ja. Jag tycker han alltid ser väldigt miserabel ut. <laughs> ja. ja, intressant. Um, finns det någon, är, är det något kapitel kvar i hans historia? Eller har han liksom, är det dags nu? är, men är det 60 ingen ålder på en gammal tjur. Nej, men, men Last Dance var ju på något vis liksom hans hyllning till sig själv, höll jag på att säga. Men, men ja, jag vet inte. Nej, jag tror inte att det är så mycket kapitel kvar att skriva. Mm. På gott och ont. Ja, vi får väl se. På, på, på tal om det, har du sett Will Chamberlain-dokumentären? Nej, jag har inte sett Vidstjärnmilen-dokumentären. faktiskt. Mm. Nej. Den ska ju vara på, vad heter det, show... Showtime. Mm. Showtime. Mm. Eh, vi får kolla den och så får vi recensera den framöver. Det ska tydligen vara den bästa basketdokumentär som gjorts. Oj då. Från säkra källor. Från säkra. Eh. säkra källor i Norrköping. Men Den har, den har, den har ju... Liksom, nej, inte i Norrköping. Eh, men den handlar mer om... om man har ju aldrig fått göra några officiella saker om Will Chamberlain, för hans familj har ju alltid sagt nej. Mm. Nu deltar ju hans syster i det här projektet mm. och det är ju väldigt mycket mer om själva liksom Wilds liv, inte bara... Liksom, inte alla de ja, 20 000, han 000 pengar tjejerna? En match och han, nej, utan nej. lite mer om, om, om personen Wilt. Och det ska tydligen vara ett Ja, den här vill jag väldigt gärna se. Jag har försökt få tag men den är ju väldigt exklusiv än så länge. att köpa. Och sånt där. Jag vill inte lägga så mycket pengar på, på vilt. Det är han inte värd. Eller... Ja, vi, vi får väl se. På tal om pengar och lägga pengar. Då. Ska ja. vi ta det här nu, då? Uh, vi, vi har ju då gjort, då, i och med det här programmet, då, det 89, 89 305 eh, avsnittet, episoden. Bara det är ju svindlande, att vi har hunnit komma fram till episod 89. Vad, vad, är, vad är känslan, tanken? Vad säger du Kribba? att vi har gjort så många? Ja, vad är vi inne på? Ja, är, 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 fjärde, fjärde säsongen fjärde, är det här faktiskt. Fjärde säsongen, fjärde mm. året. Ja. Nej, men det, tiden går fort när man har roligt. Vi har haft några perioder när vi har haft lite mindre på grund av oftast hög arbetsbelastning civilt. Men det har varit jättekul att göra det här. Mm. Så vi kan det. fortsätta göra det. Ja, verkligen. Vi tar nya tag. Och vi har ju blivit eh, kraftigt påminna om att vi alltså, va, va, hur, hur får ni det här att fungera. Och Det har ju varit helt ideellt. Vi har inte gjort det här eh, för att tjäna pengar eller, eller på något sätt dra in pengar. Vi har inte gjort det. Eh, vi har haft några, några trevliga bidragsgivare, anonyma donatorer, några, någon gång eh, under de här åren. Men egentligen ingenting. Men vi tänkte ändra på det. faktiskt. Från och med nästa avsnitt, då vi kommer närmare och prata om det här, så kommer vi att uh, starta en, uh, en Patreon-insamling för 305-podden. Uh, kortfattat så kommer det att finnas tre olika nivåer där man kan supporta 305-podden under en begränsad tid uh, för att på så sätt se till att vi uh, Ja, kan göra det här utan att behöva eh, ja, panta flaskor kanske. Jag vet inte, Kribbe har du pantat flaskor någon gång? O ja. Precis. Att det Pengarna går oavkortat till 305-poddens redigering. Ja, precis. De sätter in det på vårt konto. Ja, exakt. Men i alla fall, eh, Det kommer finnas tre olika nivåer eh, Där man, beroende på hur mycket man tycker att man har råd och vill stötta 305-podden framöver. Vi gör ett försök helt enkelt och ser hur det kommer att gå. Och Det kommer finnas nivå 1 där man kan betala 30 kronor i månaden. En annan nivå som vi kallar för trogen-nivån där man kan betala 60 kronor i månaden. Och Sen har vi nivån lite över för de basketfrälsta som kommer vara lite drygt 100 kronor i månaden. Och sen för de som är de där riktigt 100% största supportrarna av den här podden som inte har missat en sekund och som till och med börjat lyssna om från början så finns det en nivå till på 285 kronor i månaden. Vi pratar mer om det i nästa avsnitt, nästa episod. Men nu har ni hört oss berätta om det här. Och På tal om att det är avsnitt 89... Jo då, det fanns faktiskt spelare som har haft tröj nummer 89 i NBA. Eh, någon av er som har koll? Nej, det tror jag inte. Nej. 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 Eh, Cleveland Cavaliers. Det ringer ingen klocka. Lou Ja. Ah. Nästan svensk pass. Nästan. Var han aktuell någonsin? Han, han var ju på gång faktiskt att få svensk pass. Var det var så? Var det så? så? Berätta. Jag har inte samma koll. Nej, men han gick på Nevada. någon av Nevada-skolorna. hade någon form av svensk släkt, någon släkt någonstans där i bakgrunden. Så jag tror vi höll på med det där någonstans för. Fem, sex år sedan. University är... of uh, Las Vegas, UNLV, gick han på. Mm. Uh, mm. Den där, där lilla skitskolan. Ja. Yeah. ja, den lilla precis. Uh, tio säsonger i NBA hade han faktiskt. Uh, spelade med allt från Utah, Phoenix, Indiana, uh, Minnesota, Chicago uh, <laughs> och Cleveland. Och, och avslutade karriären i Knicks. 428 matcher ja, ja. i NBA. Ja, ja. säger du. Vad då? koppling. Nummer 89, Lou Amundsen. Det låter inte svenskt, det låter mer... Så här Norskt. Norskt. Amundson. Amundsen. Ja. Ja, strunt samma, då vet du det. Eh, ska vi börja? då? Vi ska prata VM. Det här är VM-specialepisoden av 3.05. VM i... Tre länder, Indonesien, Filippinerna och Japan pågår för fullt. Och det har varit en hel del skrällar. Nu ger vi oss i kast. Håll i hatten och tyfonen. Telefonen var ju lite rolig, tyckte jag faktiskt. Ja, eller hur? Vad hände? Blev det något? Ibland får du ju till det. <laughs> en liten parentes. För de som inte kan sova så finns det faktiskt en alternativ podd som heter Sova eller något liknande med Henrik. Det är en kille, Henrik Ståhl, gammal komiker, barnskådis. Han, han intervjuar människor bland annat som inte finns. Det är så tråkigt så att man somnar. Det är liksom hans grej. Och han har intervjuat vinden. Under pandemin intervjuade han Vinden och sa det måste vara jävligt jobbigt för dig, Vinden, att jobba när du inte kan sprita händerna. Du har ju inga. Parentes. Ja, VM i alla fall. Fantastiskt. Det har slagits publikrekord, bland annat, Kribba. Redan i första omgången. Fantastiska publiksiffror när Filippinerna spelar. Ja, bra fråga. Vilka var de som spelade mot, Johan? Det var Dominikanska, va? 38 000 låga, här för mig Det var väl South Sudan, va? Första, eller var det? Nej, det var Puerto Rico. Det var Puerto Rico som spelade spelar South Sudan. Nej, Dominikanska ja, var... republiken, korrekt. Så. Ja, det var Dominikanska. Mm. Mm. Just det, det var då Jordan Clark som var så himla ledsen. Ja. Just det, han foulade ut med 3,30 kvar. Mm. Mm. Det är skithäftigt. Ja, var... Nästan 39 000. Vår generalsekreterare Fredrik Julemo var där. Mm. Bland de 39? Yeah. Ja. Fantastiskt. Men då vi tar, ska vi ta bara grupp för grupp? då? Vi pratar grupp A. då, det är den vi pratar om nu pratar Dominikanska republiken, Italien, Angola, Filippinerna. Eh, och där Filippinerna har förlorat båda sina matcher, då, nu senast då bland annat mot Angola. Idag, Vi spelar in det här när det är söndag kväll. Klockan är 22.10 söndag kväll. Eh, pågår inga matcher just nu, eh, av förklarliga skäl. men om nio timmar är det dags igen. <här> Mm. Jag vill bara säga att jag och min son har ett tips. Mm. Mm. Där har jag Dominikanska republiken till kvart. Jag känner mig rätt nöjd just nu. Det kan jag tycka. Det är, för, för De har ju gått... och Den matchen vill jag gärna prata om. Eh, den spelades i morse. Alltså först då Dominikanska republiken vann över Filippinerna. Eh, och, och sen möter de då i omgång två Italien som då gjorde slarvsylta av Angola i första matchen. möter då Dominikanska republiken. Vem kommer bli ett eller tvåa i den här gruppen? Lite den känslan fick man ju. Då. Och Italien börjar ju den här matchen med att göra 12-0. 12-0. Eh, efter vad det nu var, 40 sekunder, efter att de gör 6-0 så tar den eh, dominikanska coachen en timeout. Eh, alltså efter 41 sekunder tar han timeout. Och när det blir 12-0 så tar han sin andra timeout i den här perioden. Och då, då står det 12–0 och då har det gått en minut och 42 sekunder. Och, liknande. och Den timeouten tog han ute på golvet. Han liksom tog de här fem killarna och pratade med dem på golvet. Eh, inte med laget. Utan med på. Eh, och det verkade ju ha funkat, för sen hände det saker. Eller hur, eh, Johan? Ja, sen sjöng jag Feliz Navidal. <laughs> eller hur! Vad rolig jag var nu. Ja, va? Jätterolig! Du får nästan förklara. Nej men Andres Feliz, eh, skytten i Dominikanska republiken, gick ju som man brukar säga på vatten ett tag där och var sköt i? 7 av 10 treor. Och, Helt otroligt. Ja. Och vände matchen och det var väl han och Cat som, som såg till. och hade de? Femte, nej 48 hade de ihop. Ja, exakt. Feliz hade 24 och... Och Kat hade 24, ja. så de hade 48 ihop. karl liksom. mm. Anthony Towns de... pratar Johan om. Det under, mm. Minnesota Timberwolves center, som gillar att skjuta tre, och Det gjorde han med, med bravur. I den här matchen. Alltså, de är 11 av 19, de två ihop, från mm. tre poäng. Ja. Det, det är helt okej. Okay. Det är helt okej. Okay. Italien hade ingenting att, Alltså, Det, det är en mycket märklig match. Det är en mycket mycket märklig match, eftersom... ju då... Italien var så totalt Dominant i början. Och Italien har ju då Kribba, en mycket excentrisk förbundskapten. Kan vi beskriva honom? Han har gjort det här förut, det han gjorde i den här matchen. Prosecco. Ja... Posecco, det du dricker. Han heter Posecco. Posecco ja, förlåt. Ja, jag tror faktiskt Johan har helt rätt. Ja, det har han. Ja. Nej, men alltså jag uppfattar aldrig honom som lika vild och galen som spelare. Han var ju en cool PG på sin Nej. tid. Var han lika vild och galen? Ja. Det kanske han var. Jag, jag, alltså jag har sett honom lira nu i många år sedan. För det, var inte igår, det är ett tag sedan han slutade lira. Men han är ju helt skogsgalen som coach. Det ja, är helt otroligt. Jag har aldrig sett något liknande. Och, och grejen är den att jag försökte beskriva honom för min son. Eh, ja, men du, måste, du måste se den här <laughs> coachen. Han är helt galen. Vadå, vadå? Ja, men tänk dig Ludde Degernäs, gånger fem. Det går inte, säger han. Det, går, det är inte möjligt. Eh, men det är möjligt. Och så pass möjligt att alltså, Italien leder ju den här matchen rätt länge. Första halvlek är ju Italiens, i princip. Eh, Förvisso kommer Dominikanska republiken tillbaka men de leder ju med 6-7 poäng ganska länge. Ja, det är i... 11 poäng i paus. Liksom. Ja, exakt. Och, men det sjuka är, det sjuka är att... Med två minuter kvar knappt två minuter kvar av första halvlek får Posecco, förbundskaptenen, sin andra tekniska och blir utvisad. Så Han blir alltså utslängd innan ens halvtid. Det måste vara något form av rekord. Jag vet inte Har det någonsin hänt i ett VM-sammanhang? Jag det är det säker på den gamla goda tiden. Var, men, men, ja. men, men jag måste säga däremot att jag måste berömma coachen i det andra laget. Ja. Ja. För alltså, mm. Det är väldigt mycket unga pointcards i det här VM Och Jean Montero, som jag trodde det skulle bli ännu bättre under sin tid på Overtime Elite, alla ni yngre, ja, vi vet vad Overtime Elite är. Eh, han eh, gick in och var kanonbra. Han är 03. Mm. Det, mm. det, det var en, en väldigt, väldigt väldigt intressant utveckling. Ja, och, eh, nu är inte Dominikanska republiken det mest... Jag menar, ibland så kan det funka med en amerikansk spelare. Och så vidare. Och I det här fallet gjorde det Alle eh, All eloge. och De kämpade minst lika mycket. Italienarnas sätt att spela är ju hjärta, slita. Och jag älskar ju Italien. Jag tycker Italien spelar fantastisk basket. Eh, det finns otroligt mycket potential i hur de spelar. Men de, det var ju som att allting bara tappades på slutet. Eh, men men, som sagt, Så att eh, de amerikanska lär ju vinna den där gruppen i alla fall och går till kvartsfinal. Precis som du var inne på, Johan. Nej, inte kvartsfinal, inte så säkert. Nej, faktiskt. men, okay, men nej, för de, Det är nästa omgång i alla fall. De, de är i alla ja. fall det ligger, ligger bra till när de inte har... De, de får ju dina kompisar där i, i nästa i, grupp. Ja, och Det kommer bli spännande också. naturligtvis. Serbien eh, mm. hamnar i den gruppen. Eh, nästa grupp, då. Om vi, pratar, om vi går vidare. då. Eh, då har vi grupp B, då, där de... Men, äh, men, ja. men, vi, vi måste backa tillbaka. Det ja. kommer ta lång tid, det här. men, <laughs> men alltså, man måste ju säga någonting. Vi pratar om alla de här neutraliserade och allt det där. Mm. Men får man inte lite ja, ont i hjärtat det. när man ser Jordan Clarkson? Båda matcherna. Liksom? Och du men, menar du vadå, att, att det finns hjärta i honom? Jag menar, något så fruktansvärt vad han brinner för Filippinerna. Mm. Sen är han ju naturligtvis halvfilippin, så att ja, ja, ja. Men... ja men det då är det logiskt tycker jag. Jag tycker det är logiskt. Så... Är, det, är det hans fan... mamma som är filippinska? Ja. ja, och det är samma sak. Jag det inte varför Jalen Green inte med. Jag trodde att han skulle vara med. Mm. Ja, så att, ja. Men skitsamma. Ja. Alltså, jag, jag tyckte synd om Jordan Clarkson. Ja. Det, alltså, vi, vi, du sa att vi skulle prata om den matchen, för det är den... Ja, vi kommer, eh, Ja, men säg prata, prata, kör, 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 kör. Nej, nej men alltså. Nej, man leder ju hela matchen mot... Vad är det nu? Angola. Dominikanska? Väl, torskar de inte på slutet? Efter jo, mot, med, mot Dominikanska republiken. Ja, och, och ja. Sen så blir han utfaulad och så torskar de ett, de sista tre minuterna. Ja. Ja, vi går, går till nästa grupp. Jag, grupp? Jag, jag, jag ville bara få in att Jordan Clarkson, jag tyckte synd om honom gullig du ja, är. Fin kille. Eh, grupp B. Serbien, Puerto Rico, Sydsudan, Kina. Eh, de spelar ju när vi återigen när vi spelar så spelar de på måndag morgon, så vi vet inte hur det har gått i match nummer två. Eh, när, när ni lyssnar på det här så vet ju ni. Kära lyssnare Men Kina var inga problem för Serbien. De vann med 40 poäng mot, mot kineserna trots att Georgevic, eh, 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 gamla spelaren, är förbundskapten i Kina. Många serber tyckte det var konstigt att, att han, att han leder ett kinesiskt lag. Men, men vadå? Har inte pengar varit ledmotivet i det här programmet? Så att... Exakt! Logiskt. precis. Men också, jag vet inte om han blev kontrakterad efter att kineserna visste att de skulle ha Serbien i sin grupp. Kan det vara så? Spelar det någon roll? Tydligen inte. Det, det, det hjälpte inte ett skvatt. De var, jag har nog inte sett Kina så dåliga någonsin tidigare. Nej. Faktiskt, De har ingenting. Nej. Verkligen ingenting. Nej. Eh, den andra matchen i den här gruppen... Desto alltså, roligare. Herregud. herregud! Det har varit så mycket roliga matcher i det här VM-et redan. Eh, Kriba, men hur gick det till? Liksom? Vet du, kan du den här storyn, Kribba, om den här matchen? Nej, alltså, jag har bara följt SVT, för att jag har inte haft så mycket tid. Så Jag har inte sett egentligen mer än... Man vill visa två grupper typ SVT. så att Jag har dålig koll på den. Johan, matchen. varsågod. Nej, men alltså... Jag vet inte var ska man börja liksom. Alltså, Sydsudan spelar ju de facto ut Puerto Rico. Leder väl med en 10 poäng i mitten av fjärde. 8 liksom, kanske det är. Jag köra om det säger att det är 10. Men... Sen så lyckades man ju inte göra mål på typ 5 minuter och Puerto Rico kommer närmare och närmare. Och man, gör, man gör sådana konstiga misstag och man ger ju bort matchen fullständigt. Sen så lyckas Puerto Rico missar straffkast och göra turnovers. Så att man ligger under med en och har inkast i eh, Sydsudan. Då får man inte in bollen. Då får man en femsekunders blåst på sig. Och Så passar Puerto Rico in bollen och sätter sina straffkast. Men då drar man i en trea på bassen för förlängning i Sydsudan. Och, och, och sen så eh, vinner ju Puerto Rico det här i förlängning. Men, men alltså, det var så... Alltså, de fyra sista minuterna och början av förlängningen. Så många gånger som båda lagen verkligen försökte förlora den här matchen. Det, det är sällan man ser på den här nivån. Alltså. Nyckelspelare i Sydsudan. Carlick Jones. Mm. Mm. Eller Kai Jones, kanske. Kai Jones. Vad säger vi om honom? Ja, bra. Ja, jo, jo, 35 poäng och 6... Eh... Eh, returer och 11 assist det är rätt okej. Okay. Men... Alltså, han har efficiency 40 i en VM-match. då missar fem 5 men ja. Mm. Nej, han var fantastiskt bra. 38 minuter, det måste sitta i benen i morgon i alla fall. Eh, säkert. Eh, Spelar för Chicago Bulls. Jag vet inte hur många sekunder han har spelat för Chicago Bulls. Nej, men han har inte spelat många sekunder alls, men, men han är ju, alltså, ja, en bra spelare. Liksom. Mm. Sen är det Venjan Gabriel som vi känner igen. Spelar spelade ju också där. Ja. Men, men ja, Puerto Rico har ju inte något superlag super heller. Men, men, de men, men underhållande och roligt. Stabila spelare. Liksom. Mm. Alla, inga är ju, ingen är ju dålig. Liksom. 9601 101 till Puerto Rico i den matchen. Uh, vi... Den här, den här gruppen, det kommer ju att spelas matcher mellan de här. Sydsudan kommer att spela mot Kina och Puerto Rico möter Serbien imorgon när vi spelar in det här. Ha, nästa grupp, då. En grupp där vi redan i förväg trodde, och tror vi fortfarande att USA ska vinna det här. Mm. Mötte Nya Zeeland som gav ett ganska bra motstånd ändå. Det var väl inte sådär jätteenkelt. Nu blev det nästan en 30 seger eller 27 poäng och liknande. Men det rann iväg i slutet. Det var väl inte sådär jätte... Vad säger du, Kribba? Jag tyckte Nya Zeeland var en väldigt positiv överraskning faktiskt. De kontrollerade matchbilden i första perioden, höll det väldigt jämnt i andra. Precis som du säger så tror jag det sprang iväg till stora siffror först. I slutet på fjärde nästan. Det var låg och skvalpade någonstans kring 12-15 länge där i andra halvlek. Men jag tyckte de spelade friskt och vågat och roligt att titta på med energi och tuffhet och inte det minsta rädda. Så att, nej, de imponerade på mig. Det var kul att se. Jag har alltid tyckt att det var ganska stor skillnad normalt. Det var ju några år sedan de var i någon VM-final, tog med VM-medalj i Men det här, det här laget det var kul att titta på. Steve Adams är inte med, såklart det påverkar Nya Zeeland jättemycket. Självklart. Vad säger du om Nya Zeeland och det du ser, Johan? Jag tittade inte så mycket på den matchen, jag tittade mer på den andra matchen i den här gruppen som, som det var lite liknande utveckling på. Berätta. Nej, jag tittade Jordanien-Grekland, där Jordanien, måste jag ju säga, höll emot också och, och väldigt länge, in i fjärde kvarten när det rann iväg och blev 20 till slut. Men då vinner Grekland fjärde med 15. Liksom. Men den här gruppen, jag skulle väl inte hålla... Jag tycker också Nya Zeeland kanske ser som positivt och Jordanien som positivt. Men det känns ju som Grekland och USA ska, ska gå vidare från den här gruppen. Jag tyckte ännu en gång en neutraliserad amerikan var bra. Thomas Wakap i Grekland. Gjorde en väldigt stabil insats. han hade 13-7. Sen så, ja. Det är också ett, lära, ett lag som... Han är naturaliserad, Johan. Inte neutraliserad, Johan. neutraliserad. Natt. Men Det är tråkigt att inte Jani Antetekompo är med. Det hade ju varit en helt annan resa för grekerna. Det är, nu känns det som att... Ja, kan de gå vidare från andra omgången... Slokas ja. borta också. Dessutom. Mm. Så det är, det, till, det, det, det mm. är tillsammans kanske med, med Serbien, det lag som har... Liksom, lidit mest när det gäller frånfälle av spelare? Nej, det är faktiskt inte nära. vad vadå? Är det Lettland det, eller vadå? USA. Ja, men herregud. Okej, okay. ah, ja, okay, du har rätt. Men, men jag, jag tycker de lever i lever, lig, ligger en egen liga. Liksom, så att, jo, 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 men, men ja. ja. Vi får väl se. Uh, det var ju en kommentar från uh, Charles Barkley an, angående... För <laughs> den, den kan vi ju liksom ta. Vi, vi tar den. Citatet uh, så, som det, så som det skrevs, eller sades. Um, Charles Barkley sa ordagrant, alltså om allmänheten och framförallt medier. Uh, like, If we don't win the gold medal, it's going to be the worst thing to ever happen to civilization. i actually disagree with that i think it would be, be great because i think it really helped with popularity in one of these little third world countries if they won the gold medal can you imagine how if france won the gold medal how popular would basketball become in france yeah ja, charles barkley <laughs> <laughs> Det blir inget VM-guld för Frankrike. Det kan vi slå fast redan ikväll. Det, det är den snabbaste respasset från ett favorit på många, många många VM, tror jag. Eller? Vad säger ni? Det är nog den största skrällen i VMs historia, om jag ska vara ärlig. Men det kommer till den gruppen. Däremot så tycker jag det mest sköna är... Att hans Rosling hade varit bra att ha här att, att förklara för Charles Barkley om definitionen av ett tredje världen-land med tanke på hans syn på Frankrike. <laughs> Exakt. Men man kan inte begära för mycket från killar från Alabama. jag vet inte Skicka hans bok. Ja, exakt. Grupp D. Litauen, Montenegro, Egypten, Mexiko. Där både Montenegro, Klar. Ja, den är, det är över. Montenegro och Litauen har vunnit sina två matcher. och Det betyder att ingen av de andra två... ja De går enkelt vidare. Vad säger, du om, vad säger vi om Vucevic och, och Montenegro? Det är jättebra. Mm. Alltså, de gör ju sitt första VM någonsin. Så att det är, ju... är så... Du tänker Sverige-kyrkan lite, Viktor, men har det varit det bästa Balkanlandet så här långt? Jag vet inte. Jag, jag ska vara helt ärlig, jag har inte sett Montenegro spela. Så att jag har inte... bara sett en ja. av matcherna. Så att jag, så... ja, jag, jag har ju sett serberna spela. Vi kommer till ja. det. Men, men, men ja, nej, jag, jag tycker att det är väl kul. Det är väl kul att Montenegro... Och Slovenien är också bra. Mm, men Det var just därför jag var lite provokativ. och tänkte ja. säga jag tycker nästa Har Montenegro varit det bästa Balkanlandet de, så här långt? De kommer så det inte att komma. Nej, precis. Jag tror inte heller det. Jag tror att det, är, det, är, det är roligt att de är med och att det går mm. så pass bra. Men så sagt, Litauen, eh, som alltid. De är Litauen i Litauen, eller hur, Kribba? De är liksom... Tradition, historik, tappat ja. massor av spelare, apropå brandskattning, Johan. Mm. Så att de är ju imponerande att de... Är... Ja, de har inte mött de kanske de största basketnationerna men just det här jämnheterna alltid presterar när det är VM och EM. Det kan man alltid... Hatten av för Litauen. Och hatten av för Jonas ja, men Han är ju alltid med och lirar. Liksom. Ju... Och grym! Han har ju varit hur bra som helst. Ja. Så... ja nej. Verkligen. Verkligen. Eh, eloge. Eh, I matchen senast nu då mot Mexiko, det är ju kanske inte världens mest exotiska land att möta, kanske, men eh, så har jag 15 femt, eh, eh, poäng och 12 returer på 18 minuters speltid. Det vill säga, de, mm. de lät ju hela laget spela runt ganska ordentligt där i den här matchen och vinner ändå med 30-96-66 till Litauen. Eh, nu kommer vi till den tragiska gruppen. Den tragiska gruppen. Ja... Det finns ju... Alltså det är ju redan... Efter tre, om, tre dagars spel så har det varit så mycket fantastiska händelser och matcher. Lite grann som man vill att ett basket-VM ska vara. Jag kan ju tycka att 32 länder som är med i ett basket-VM är lite för mycket. Men å andra sidan, när det blir såna här matcher då kan man inte låta bli. Eh, Berätta vad du tycker är tragiskt, Johan alltså, tragiskt Mitt tragiska var att, att Finland åkte ut redan efter två matcher. Men, men det tragiska för hur basketbollsporten ska ses på kan man ju diskutera i matchen som spelades tidigare på förmiddagen i Australien, Tyskland, där det fanns en... en, en där Charles Barkley och diverse amerikanska medier som, som totalt att alla Fiba-domare fick lite vatten på sin kvarn, om vi säger så. Mm. Mycket märkligt slut på den här matchen. Kribba, om du, kan du hjälpa oss bara att beskriva kaoset i slutet? Nej, det var rätt mycket. Det var många händelser. Det är jag minuten, så att jag vet inte riktigt. Vi pratar om Australien, Tyskland, en match där det var väldigt jämnt hela tiden. Jag får med att Australien missat sista skott. Tyskland tog returen. Det blev lite strul. De fick ta in bollen på främre. faulas. Schröder sätter väl ett av två, va? Mm. Sen får, får ju Giddy chans att skjuta en lång trea på bassen som väl en del hävdar kanske att han blev foulad eller inte foulad, men den blåser inte. Så att, eller, eller är det de med tre då? Nej? Ja, och och de med tre. Det var ju för förlängning. Ja, det ja, för var för, förläng för förlängning, precis. Men, ja, men det var väl en del konstiga blåsningar de det fick. Det var inte över Trump man... när han... Söder alltså trampar inte förning. över. Förning. Förningen. Han plötsligt får han bli dömd för förning mitt i matchen. Uh, Nej, i slutet på matchen. Nej, förlåt. I jag de första men men, är det, men, men, så jag men så mitt i matchen, i under matchen. Ja. Precis. Ja, exakt. Ja. Eh, och och eh, också en diskussion kring, kring Josh Giddys eh, blod. Eh, han han eh, hade ju någon form av skrubbsår på, på mm. armbågen. Hur, eh, hur tänker ni kring den situationen? För den är ju direkt avgörande, att, han, att de inte låter honom komma in på plan igen. Korrekt, inte korrekt. Där skulle vi behöva ha en domares uh, koll på regelverket. Johan kanske har bättre koll. Det, men Nej, han, men just... de, de tog en timeout på grund av att han blödde på armen. Så... Först, ja. först fick de inte byta in honom igen. De, de, det var... Nej, men De får ju inte byta in honom om inte, inte domaren blodflöde blodflödet är stoppat. Ja, så, då tar de en timeout. I det läget ja. tar de en time out. Och, då, och, och Där så säger de att han inte får komma in. De har inte koll. De tittar ju inte på om han har blodflödet över eller inte. Nej, det, det kan jag hålla med om. Det, det, så det blev en väldigt konstig... Det är 17 sekunder kvar när det här händer dessutom. De ritar liksom, ja, ju upp ett spel också för att Jörg ska ha bollen. Mm. Men så får inte han delta, så timeouten var ju bortkastad. Inte bara ur ett plåster om Jörg utan även för att rita upp spel mm. Och dessutom, när, när, när eh, de missar ju ett straffkast vilket gör att de får bollen eh, och de har, ingen, de, de, de har ingen timeout när det blir inkast efter, efter straffkasten när det är tre poäng ner. Eftersom De har ju använt den här De använder den för att plåstra om honom. Så att det blev liksom, blev, allt, allt, allt blev fel på grund av osmidig domare. Jag kan, jag kan ju förstå Australiens lätta irritation efter matchen mot domaren. Lätta var ironiskt. Japp. Nej, men, men, men Vi har ju pratat om det här under förra EM, som där också ett antal domare inte riktigt kunde hantera den här typen av spelare och den här den nivån. Eh, och det var ju samma sak nu. Det kändes ju inte som att de här tre domarna riktigt hade kontroll över den här matchen. Det har ju varit i ganska många matcher tyvärr, att det har varit väldigt hetsigt mellan spelarna för att... Vi alltså, kommer ju komma till fiaskomatchen sen och där var ju också väldigt hetsigt mellan spelarna. Det var ju spelare som höll på att skrika på varandra efter slutsignal och sånt där. Och det, det har varit lite för många sådana matcher för att man ska känna att det här är ja, mm. okej. Okay. Mm. Säg, vad heter han, Jonas Eriksson, fotbollsdomarexperten? Mm. Det är för mycket, för mycket kompis tillsättningar och domare. Alltså. Och det här att alla länder ska ha domare och hej och hå och allt det där. Liksom. Och Som vi har Men, pratat nej, om tidigare mars. också, Euroleg-problematiken finns ju fortfarande kvar. Det vill säga att de dom domare som... som Den domade, är gigantisk. Ja, vilket gör mm. att de allra, allra bästa domarna i, från Europa. Från Europa, mm. inte är med överhuvudtaget. Eh, nu går vi till den tragiska matchen. Det var en jäkligt bra match. Tyskland-Australien. <laughs> äh, ja, vi, ja, det var det. första Wagner, men det var, det var en riktigt rolig match. Faktiskt. Franz Wagner, Schröder, eh, Perry Mills, George Guiddi. Otroliga profiler i den här matchen. Eh, och eh, Härlig basketpropaganda på alla sätt och vis. Verkligen. Ja. Eh, vi, vi, snabbt hoppar vi över bara, Raskt säger bara att grupp F Ska vi inte prata lite om Finland ändå? Ja men okej okay då, vi pratar Finland Kör, prata Finland Är det ett, ett fiasko? Är det ett fiasko att de åker ut och torskar mot Japan? Är det ett fiasko eller? Jag tycker inte det är något fiasko att de åker ut Men jag hade förväntat mig spelmässigt klart mycket bättre av dem Man är egentligen en kvart bra mot Australien Och sen följer med dem totalt Idag har jag inte sett matchen, men när jag tittar på vad Japan har för spelare med så tycker jag att det här är ett lag faktiskt som Finland borde slå. Jag kanske har fel. Vad säger du Johan truppmässigt? Ja, jag vet inte. Jag vet att du gärna överskattar de finska spelarna, men jag kan hålla med dig. Jag kan nog tycka att de ska slå. Alltså, De faller igenom helt i fjärde quartern De är faktiskt ganska överlägsna. Det leder ju med, vad är det, 18 poäng eller något. Liksom. Och sen så tappar de det ju helt. Vad gör... Japan, 35 poäng i fjärde kvarten. Liksom. Ja, de skjuter som gudar, det ska vi veta. Men liksom slu Finland slutar ju spela basket. Liksom. Eh, så att, nej, det var jobbigt. Det var jobbigt att se Elias Valtonen och Lassi Toivi på, på presskonferensen. Varför det? Nej, men eh, Det kändes väl som att de också tyckte lite som Kribba var inne på, att Nej, vi var nog här för att göra mer. Sen att vi kanske inte slår av Australien, fine. Men, men... vi var väl i VM för att göra mer än det som blev. Liksom. Det, det, mm. Nej. Och sen var det som du och jag diskuterade innan vi gick i sändning, Viktor. Jag tyckte att det var lite konstigt. Det har på flera... Det är väldigt olika hur man gör presskonferenserna på det här VM. -et. Finlands presskonferens var det en fråga på engelska som var resten på finska. Mycket märkligt såklart. Så var, när det var den franska presskonferensen så var det fem, sex frågor på, på engelska och sen var det franska som gällde. Alltså, att man gör det olika, det, ja, jag vet inte. Det, det, det är självklart så att vissa matcher är mer populära eller viktiga än, än andra. Men, men ja. Det finns en del att göra i FIBA mm. fortfarande. Uh, inte bara på Garbachosa har en del att och jobba med, med sina kolleger i Fiba i övriga världen. Och vår saudiarabiske prins. Ja, ska vi ta det? För Det, det, det blev ju ett ganska kontroversiellt besked mitt i förberedelsen inför VM. Eh, att, men det har vi ju pratat om tidigare, att att det kommer att bli så men nu är det ju faktiskt de facto att det ja, är så. Ja. Så berätta, berätta. Kriba, berätta. Nej, det får Johan berätta. Det är en saudarabisk prins. Som är... alltså jag kan inte ens uttala hans namn, så att jag, jag, jag ger mig inte ens in på det. Men vi har i alla fall fått en saudarabier. Jag vet inte om han är prins. Det är jag som kallar honom prins, för jag är av ren... En shejk är väl mer troligt. Ja. Som, som numera är head of Fiba, vilket är synd, tycker jag. Och alla vi som, som inte vill att spor sportswashingen ska överallt. Men nu är det Saudarabisk styre, VM i Dubai. Ja. Ja, Nej, men... det är fascinerande hur mycket idrotten verkligen rälar efter pengar från arabländerna. Det är fascinerande faktiskt. Mm. Är... Jag sitter och tittar på det. Jag har inte upptäckt det, fast Så Joshua Hawkinson den, den med det japansk klingande Japan. namnet hade alltså den bästa matchen rent statistiskt sett i VM. Han har alltså 28 poäng, 19 returer, eh, 7 av 9 från golvet, 14 av 15 straffkast, 44 i efficiency. Den går inte av för hacker. Risakke ikväll. <laughs> Precis, mm. det blir varmt risvin idag. Ja, eh, Raskt över till grupp F, då, som vi inte behöver prata speciellt mycket om mer än att vi konstaterar att de spelar sin match nummer två imorgon. Georgien vann första, sin första seger i VM någonsin. Slovenien vann sin match eh, relativt enkelt. Och motståndarna, Venezuela och Kap Ja, vi får väl se hur, om de kan ta någon seger överhuvudtaget. Venezuela och Georgien tror jag kan bli jämnt. Får vi se. Mm. Men det känns som Slovenien fortfarande är... Och Luka Doncic... ja, Slovenien är ja. Slovenien det kommer inte bli en rolig match i morgon. 30... är i morgon. 3... Ja, det är i morgon. 30... Mm. 37 poäng gjorde han i, alla fall, i första matchen mot Venezuela, Luka Doncic. Jag tycker i alla fall att Eddie Tavares brorsa satt upp bättre stats än Eddie Tavares. Det tyckte jag var lite intressant. <laughs> <laughs> ja. Ja, så kan det gå. Jaha, ni... Mm. Eh... Hur lång är brorsan? Eh, jag vet inte. ska se om jag kan hitta någonting. Will Tavares. Eh, man kan inte gå in på spelare. Det, måste, måste det är inte så enkelt att man kan bara trycka på namnet. Då får man upp stats, men man får inte upp hur lång han är och var han går i skolan. Mm. Grupp G, Viktor. Va? Grupp G. Grupp G, Vi går vidare. Ja, grupp G är ju då Brasilien, Spanien, äh, Elfenbenskusten och Iran. Eh... Där Brasilien fick ett dramatiskt avbräck. Netto troligtvis korsbandsskadad. Äh, hälsenan av, va? Var det hälsenan det var? Okej. Okay. Äh, nej, jag, nej men jag vet inte heller. Jag vet bara att det blev mycket, mycket gråt och tandagnisslan. Det är bort, borta i säsongen i alla fall. Jag, tro, jag tror att det var korsbandsskada faktiskt. Mm. Men det gör ont att se de scenerna i alla fall. Och tragiskt för Brasilien. Vilket ändå vilket Jag vet inte hur mycket det påverkar brassarna, men, men Spanien ser väl ut som Spanien precis som i Litauen. Tradition och allting. Liksom, ser, ser bra ut. Det är märkligt att Rudi Fernandez spelar i det här vm -t. Jag trodde han hade lagt av efter EM-guldet i fjol. Men det här är väl hans sista EM, ja. men jag måste bara säga det. Innan och gick sönder så såg Brasilien jäkligt bra ut. Nu är inte Iran kanske världens största värdemätare, men de såg roliga ut att titta på. Mm. Ja, det var riktigt. Första halvlek var underhållande. Så in i, ja, det, var, det var kul att se ett helt Brasilien, för att de hade kunnat överraska lite grann, tror jag, med ett. Jag vill bara ony och lyfta fram min teori om det här med unga point guards. Finland startar 0-4, Spanien startar 0-4, som för övrigt spelar 20 minuter och är plus 34 mm. i en match man vinner med 30. Så de andra 20 minuterna han inte på plan förlorar alltså Spanien. Så nej, det, det är häftigt. Det är häftigt. Framtiden, framtiden. Ja, eh, två, två, två grupper, alltså, eh, F och G, som spelar sina andra matcher, match nummer två, ne, imorgon, måndag, när vi spelar in det här. Men nu äntligen, vi har ju bara längtat efter... Vi har pratat 32 minuter och 45 sekunder om VM när vi kommer till det som var det kanske mest omtumlande som hände. Eh, vi, det, allting började ju naturligtvis med att Kanada och Frankrike eh, möttes då i första gruppspelsmatchen. Där Det såg ju väldigt bra ut i början för Frankrike. De började med 7-0 och Fournier, Vi pratade om Fournier i förra avsnittet och att han måste vara sjukt peppad att visa eh, New York Knicks hur bra han är. Och Han sköt som en gud, hade 19 poäng i den matchen i första halvlek och kände så åh oh, herregud, han har legat i. Det kommer bli hans VM. Det blev det inte. Eh, de tappade allt mot Kanada i andra halvlek. Guiljus alexander gick till jobbet och fick en trippel double, nästan i alla fall. Eh, och eh, Kanada ser faktiskt bättre ut än vad de har gjort någon gång under det här förberedelserna inför det här VM:et. Medan Frankrike bara sakta men säkert blev sämre. Och det hela kulminerade för Frankrike idag, för några timmar sedan när man mötte Lettland, eh, Kribba. Vad säger du om matchen Frankrike-Lettland? Ja, nej, men Jag måste väl backa då. Precis som ni var inne på, Frankrike-Kanada, så var det ju bra start av Frankrike, men sen brakar det ju verkligen totalt. Det känns ju som att där satte det sig mycket i huvudet på Frankrike. Man har problem, tycker jag, på positionen, så klart såklart. Eh, Känsligt ålderstiget lag. Eh, Lettland så ledde man ju nästan hela matchen, Var 12-13, när man går in i fjärde perioden. Men lyckas inte stänga en matchen och gör det inte bra. Blir nedkämpad och skjuter i bollen Lettland och vinner rättvist. Även om ja, rättvist och rättvist. Men de, de vinner ju på slutet för att Frankrike inte kan klara av att, att stänga matchen när de har, har chanserna. Men det är ju den största som Johan, som vi pratade om tidigare, den största sensationen i VMs historia. Jag hade dem gått till final mot USA. De är rankade två efter ja, USA i alla betting och allting. Alla såna här ja. statistik och Jag ändrade faktiskt mitt bett till Kanada direkt efter första matchen. För att jag hade inte väntat mig att Frankrike skulle vika ner sig så. så, så mm. Nästan på, väg, på gränsen till dysfunktionellt. Så du bytte det lag du tippat på, flörumet med 30 mot ett annat lag? Ja, yeah, man har rätt att göra det efter första matchen. Okej, bra. bara kolla. Men hur kan det bli så, så här? Jag är jag, ju Oh, man, baby. För bara, innan vi pratar vidare... för, för den här Lettlandsmatchen är ju sjuk egentligen på många sätt. Men, men alltså, du, så Matchen är ju, är ju liksom ett minuniversum av allt det som var fel med Frankrike. Liksom. Och som egentligen Man kunde se de här tendenserna redan i fjol, faktiskt. Det var ju med Netto, nöd och näppe. Det var ju, de, kom, de tog sig vidare på sjuka vändningar i slutsekunderna i matcherna i EM, i fjol. Och nu är de där. Men nu gick det inte. Nu blev det inte så. Nu blev det precis tvärtom. Det blev pannkaka av allt. Eh, de arrangerar ju OS i Paris nästa år. Eh, är, det, är det så att Victor Wembanyama kommer bli den de, de måste, de måste, han måste prestera? Eller vad, hur? Men Det är ju också sån här lag som faktiskt saknar en del. Kribbe inne på det, på point positioner Man har ju en hel del. Alltså. Frank Nile Kina är inte bäst i världen, men han saknas idag. Alltså. Och när Nando de Colo. Tetastrof. Blir utkastad. Mm. Två, och den två osportsliga? Två osportsliga. Mm, ja. Man kan diskutera den ena. jag han blir provocerad. Ja, han ska definitivt inte svara och slå tillbaka och allt det där. Men, men ja. Och sen så spelar man ju så fruktansvärt förutsägbart. Så Rudy Gobert spelar 26 minuter och han skjuter ett skott. Skjuter ett skott. Mm. Och då funderar jag så här. Bara jag stänger upp den här. utan att vara Ni, ni är coacher båda två. Jag har en enorm erfarenhet. Vincent Collet, förbundskapten i Frankrike, har varit med sedan tidernas begynnelse som förbundskapten för Frankrike. Mm. Det känns ju... Det borde kännas som att det är dags att säga eh, au revoir eller adieu till och med till, till, till gubben. Men jag har känslan av att det kommer inte bli så, av två skäl. Inte, in, inte innan OS. Inte innan OS. Därför att han har relation med Victor Wembanyama, men också för att det är OS. Eh, men, men det, det är ju katastrof för Frankrike, det han gör. Och jag tycker att de, de spelar ju stenåldern. Har jag fel, Kribawa, har jag, fel? jag förstår vad Johan säger. Jag är nog rädd att det blir som Johan säger. men alltså, Det är så pass mycket nedåtgående trend. Så att jag skulle nog våga mig på ett byte faktiskt. Om det nu jag är inte expert på fransk basket, så jag vet inte om det finns någon där bakom. som Frankrike är ju så att man vill gärna ha en fransman vid rodret eh, på landslag. Eh, inte vill, har. kommer att ha. Ja, och jag vill också lite sådär... Kan du vinna med Rudi Gobert? För han är ju begränsad. Liksom. Han är för dålig basketspelare. Det är bättre att lägga kruter på Banyama och... och... De har ju mycket, mycket unga grabbar. Vi får se. Alltså jag har inte ens vågat ringa till, till Valentin. Din kollega i Norrköping. Ja. Som är ju för övrigt har gästat podden. Mm. Han, eh, jag har inte vågat ringa till honom efter det. För han var, han var verkligen brutalt ledsen efter Kanadamatchen. Så efter den här har jag inte ens vågat texta. Mm. Alltså Men, det ja. sig alltså det bara konstigt liksom. Alltså, och så... Titta på de guards som, som spelar här som du är inne på, man har point guards-problem. Det är väl att say the least. Liksom. Men jag tänker så här, jag, jag, det kanske är fel spelare, men en spelare som Killian Hayes, som ju skulle ha inte... varit med, men jag tror att han har tackat nej. Ja, och han kanske var smart och som tackade nej. Uh, men han kanske visste vart det var på väg. Var då smart att tacka nej? Det är väl för fan aldrig smart att tacka nej till anslaget? Nej, jag, jag vet inte. I det här läget, han kanske kände att... Det varför, fann... du, varför skulle det vara smart, Victor? Nej, jag vet inte. Jag, jag tänker bara att han kanske visste att det här skulle hända. Jag inte sitta och, och, och kritisera folk för att de inte ställer upp för landslaget och sen säger att det är smart. Ja, okej okay då. Men, att, men, att men, om det, om det, men vi vet inte, jag vet inte om det var på grund av att han, att han tackat nej eh, eller inte. Jag har ingen aning jag tror att, att, Men sen har så, så det är ju en anledning till att Vincent Collier, alltså, han tar ju inte ut de yngre grabbarna. De andra lagen spelar med 04 och 03. Liksom. Det här tar man inte ut, det yngre, de yngre gardet, liksom, med Richard Kör och, och gänget som kanske skulle kunna vara med. Och då undrar man ju så, ju Svetislav Pesic i Serbien tar ut... Eh, ut nu hade han inte så mycket att välja på, men Nikola Jovic är med. till exempel. Och så mm. det, finns ju, det finns ju äldre gubbar som kan se sånt också. Eh, mm. så, men det, det känns som hans bäst föredatum är... En klassisk ledarskapsproblematik. Du, du väljer inte nya spelare. Du har inte den orken att liksom etablera en relation. med nya spelare. Utan du kör på i gamla vanliga och hoppas att det går bra. Mm, inte jag, det kändes inte som det fanns så mycket... Det fanns inga plan B, eller plan C eller förändra eller förändra spelare, ändra spelare. Det var ju väldigt mycket samma jävla hjulspår två matcher i rad. Jag, jag såg ju den här... Jag såg matcherna. Ja men jag såg den, den, den ganska... Det ska jobbiga presskonferensen som, där Nicolas Batum och, och Vincent Collet att de skulle förklara det här. Det tyckte Batum var jättebra och sa att vi äldre måste ta ett ansvar. Om tolv månader har vi det största som har hänt i Baskets historia. Nu måste alla gå hem och vända på alla papper och se till att liksom, vad kan vi göra för att bli bättre? Och, ja, han sa alla de rätta sakerna. Collet sa alla de rätta sakerna. Men... Det var fruktansvärt spännstämning. Jag kan inte franska så jag vet inte vad de franska journalisterna frågade men nej, det var jobbig. Mm. Ja, och ändå gör då Evan Fourier 27 poäng i den här matchen mot Lettland. Det var inte hans fel att de förlorade mycket, kan vi säga. Nej, även om han sköt en väldigt väldigt tveksam trea i slutet som jag inte förstår. Fortfarande nej, det, det köper jag. Det håller jag med om. Mm. Men alltså, vem skulle skjuta bollen då? Exakt. för mm. för ändå ser det som att det var positivt att han ville ta det ansvaret på sista skottklockan. där de hade sitt sista. Ingen träffade havet. Liksom. Han sköt en där liksom. Rudy eller Jabousse? Nej, det fanns ingen annan. Francisco som håller på banan och DeCole på läktaren. Om vi vänder på det här nu då. Vi... Lettland <gör> vinner. De glädjescenerna är ju redan historiska på många sätt i basketvärlden. Vad det innebär för ett litet, litet land som Lettland som gör också sitt första VM. Vad, vad säger ni? Vad, vad, vad kommer det här att betyda för Lettland, en sån här seger? Och... Ett, ja. Men Lettisbasket har ju varit på G ganska länge. och Nu satt ju Porzingis bakom bänken och hejade, liksom mm. Men alltså det var ju som Kollega sa på så de kämpade med oss. Det, liksom, de, de fightade sig något fruktansvärt. Och vi tar en sån kille som ändå har varit, smitt som ändå har varit liksom, Roland smitt som har varit bänklirare i Barcelona i alla år. Liksom. Monstermatch. Liksom. 20 poäng. Från hans sida. Sen har du som gjorde 22 poäng i den här matchen. Zagash gick ju på vatten ett tag. Det inte kunnat göra var att skjuta straffkast. Ja, grym Han ja, var att titta på. Men det är lite kul för det är ganska litet land såklart invånaravtalsmässigt Lettland. ja, ja. ja. Det är som och Att man nu har ett hockey-VM-brons och så, att det går bra i VM-basketen det är ju jäkligt stort för idrotten där. För det är ju sällan man, egentligen, med all respekt, hört talas om idrottare från Lettland. Och har ett bra damlag i basket också. Ja, precis. Så att, nej, jättekul verkligen. Och det var ju välförtjänt. Jäklar vad de kämpar ner dem idag. Och... Uh, spela disciplinerat och organiserat tillsammans. Så, uh, yeah. och Ena uh, Bertrams-brorsan uh, klev jag av också. just det Dairus. Dairis. Dairis ja. uh, uh. Mm. Spelade bara fem minuter, men gjorde åtta poäng på de fem minuterna. Så. Mm. Ja. Mm. ja, det var det, så mycket VM. Vi, 43 minuter hann vi med de första tre mm. omgångarna. Det är rätt, rätt mäktigt. Vad säger ni om, om det här VM:et då? Vi har redan pratat om det och känslorna. Men Vad, vad, vad är din känsla så här långt? Är det här ett av de bättre VM än vi har upplevt, basketmässigt? Jag tycker det är jättekul. För att det, det, nu börjar det bli, kommer det bli lite drama i nästa omgång. Också. För första omgången, är det alltid väldigt, när det är 32 lag, så är det rätt stora skillnader. Men det är också väldigt kul för de här små länderna att få synas i den här miljön. Eh, när jag bara sett SVT-matcherna så har jag inte sett alla nationer, vilket är eh, kul att göra för det är många av de här nationerna som man i princip aldrig ser. Men jag tror att det är jättebra för, för basketvärlden. Eh, man kan alltid diskutera om det ska vara få länder mer. Eh, färre länder med. Det tycker jag, eh, just för kvaliteten. Men nej, kanonhäftigt. Eh, nej, jag gillar VM. Mm. Jag ser så mycket jag kan. Vad säger du Johan? Mm, är lite splittrad. Bra. Jag gillar VM jättemycket på samma sätt som Kribba förklarar Men det är ju lite för många 41 poäng, ja. 50 poäng, 35 poängs matcher. Ja. Eh, men annars är det ju också liksom, ja. <laughs> Så. 32 lag, det gör ju att det blir, måste bli arrangörs på flera länder. Det gör också att det är färre länder som de facto kan arrangera för att det är fruktansvärt dyrt att arrangera ett sånt här mästerskap. Vilka kan göra det här? Det är ju Dubai som exempel. Mm. Eh, så att, alltså, ja, jag älskar det för sporten. Ja, jag älskar att Sydsudan det är, liksom, det är den första internationella matchen man spelar som land i ett VM, i någon sport. Alltså, jag älskar kapverde Jag älskar liksom den här storysen av länder som är med. Finland första gången ett, ett skandinaviskt lag har kvalificerat sig. De har varit med tidigare, men då fick man wildcard. Eh, alltså, det finns så mycket sådana här stories här i de här länderna. men... men skjuter vi oss själva i foten för att vi gör det till ett, ett arrangemang som, som bara kan hamna i länder med tvivelaktiga avsikter. Får man säga det utan att det låter men ja. Jag, jag, jag håller med er båda, både den ena och andra sidan. Det, jag, det perspektivet jag ser framför mig det är också det sportsliga, det vill säga Okej, okay, fine. Det är några matcher där, där det rinner iväg och det blir väldigt stora. Men på något sätt känns det som att de matcherna också är bra för de här bra lagen att få spela av sig för att sen i nästa omgång ha lite tävlingsmatcher under, under västen för att prestera. Jag, jag tycker att det har varit så hög nivå på vissa, vissa matcher, och dramatik och jämnhet. Så jag, jag, jag köper de här stora förlusterna och poängskillnaderna i vissa, vissa matcher. Libanon hade det inte så roligt häromdagen, eller igår. Liksom. Vad förlorade de? 65-70 poäng? Ja, men liksom, ta grupp G. Mm. Där liksom, Den ena matchen blir 30 och den andra blir 41. Mm. Ja. Nej, det blir jobbigt, såklart, för Elfenbenskusten och Iran. Såklart. Men det är också spännande att se att det finns Även i de lagen finns det intressanta spelare. Jo, jo. Och det är det vi måste fatta, att du, Precis som du var inne på, Viktor, att det är jävligt bra, men... Ja. Hur, ska de, hur ska de kunna bli bättre om de inte får spela? Det är ju som med, med Sverige, vi måste ju vara med på den här nivån för att kunna liksom, veta vart vi ska. Så att säga. Men Det är inte säkert att de inte får spela, det är bara att man, det är, man kanske inte får spela VM-slutspel. Mm. Det har ingenting att göra med att du inte får spela. Så det är ingen rättighet att vara med i VM. Då skulle vi också ha varit med. Liksom. Tycker jag. Slovenien borde inte varit med, med sina amerikaner. Eh, vad heter det... Det här har ju då visats... Kribba har ju sagt att du har ju sett ju bara de matcher som har visats på SVT. De matcher som har visats på SVT har väl egentligen inte varit något konstigt. med Det, det har varit val, men man noterar ju att det är val av vissa grupper. Finlands grupp till exempel har ju varit eh, prioriterat och USAs grupp är ju prioriterat till, till exempel. Eh, är det, borde vi inte ha sett fler? Borde inte SVT visa fler matcher? Det är säkert ekonomiskt, jag har ingen aning. Det kan vara av ekonomiska skäl man inte visar alla matcher. Eh, men... Det är väl ganska klart ekonomiskt tror jag. men, mm. men ja, Det är klart att vi som basketmänniskor vill se så många matcher som möjligt. Men... Och om, jag, om jag har läst, eh, jag, jag kan ha fel här nu, men om jag har läst SVTs schema över matcher framöver, så verkar som andra omgången det vill säga när tvåorna i ettan och tvåorna i respektive grupp möts nu i nästa omgång så verkar inte den omgången alls sändas, eh, faktiskt. Jag vet inte hur Kribba ja, det, det, är, det är två, två matcher. Mm. Men de verkar ju inte sändas alls. så att säga. Eh, så att, eh, utan det blir kvartsfinaler nästa nästa omgång, Nej, efter att, att mm. gruppspelsmatcherna är slut. Eh, ja. eh, det är första gången SVT visar VM. Det har ju varit över 20 år som det har visats på TV3, Och via satt och via play Vad säger vi, Kribba? Vad säger du om, uh, om vi jämför? Uh, kan man jämföra så här? Det är ny, en ny, ny era. SVT visar de här matcherna istället. Nej, men det är väl jättekul att det syns på en så pass stor kanal som SVT att basket-VM visas där. Det är ju jättebra. Jag tycker väl vi kan diskutera valet av matcher, men det kan ju såklart, som, precis som ni är inne på, ha med ekonomi att göra. Och det hade varit kul att se fler nationer. Jag tycker väl produktionen görs inte av SVT i sig, så att den, den är ju helt okej okay för matcherna. Sen har väl kommenteringen varit lite upp och ner kvalitetsmässigt. Men man försöker göra det bra med, med studio innan, och studio i halvlek och studio efteråt och allting sånt här. Så jag tycker intentionen är alldeles utmärkt. Det är alltid kul och, och att vi får med på SVT. Det, det är viktigt för idrott. Absolut. Fantastiskt. Eh, bättre exponering än Sveriges största tv-kanal är ju svår att få naturligtvis för en sport som basket och roligt på alla sätt och vis. Vad säger du, Johan? Eh, jag skulle vilja säga att jag tittar på Kortside 18.91 som jag ofta är, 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 kanske inte är hemma och tittar utan tittar på telefon eller tittar på dator. Så det har av eh, naturliga anledningar blivit courtside väldigt mycket för mig. Och Det är väldigt praktiskt för man kan hoppa mellan matcherna också. Mm. Okej. Okay. Tror funkar bra? Vi hade ju en kollega som hörde av sig och sa att det var... Jag tycker det funkar jättebra. Okay. Mm. Jag, jag satt i Fryshuset idag på läktaren i Fryshuset och tittade på på 3X3-turnering samtidigt som jag tittade på Tyskland och Australien. Mm. Nej kunde du i och för sig ha tittat på SVT Place app också. i för sig. Så att... du, du är sån där nu att du vill visa dig att det finns flera val du kan Nej, göra. Jag bara, du behöver inte anstränga dig för att liksom titta på det. Just den matchen behövde du inte anstränga dig för att titta på någon annanstans. Den fanns redan. Eh. Ja, och Vad ska jag säga? då? Jag får väl rycka plåstret, då, eftersom ni är så snälla. Jag tycker att eh, nivån på kommenteringen kanske inte är den mest optimala. Jag tycker någonstans att eh, ett VM i basket förtjänar en bättre nivå när det gäller kommenteringen. Eh, och det... Det eh, finns säkert eh, anledningar till att det, det är just de här kommentatorerna. All är jag känner ju Peter rätt väl. Eh, det är en bra människa och en duktig kommentator. Men, men basket kanske inte är hans paradsport. Och När det gäller expertutlåtande så finns det också en del annat att, att, att önska sig, tycker jag faktiskt. Eh, och kan man säga att, att det finns anledningar till att man tittar på coach här idag? Det kanske det gör. Exakt. Jag har tittat en hel del på de, de serbiska, och montenegrinska och slovenska kanalerna för att eh, tillgodogöra mig... Faktum är att vissa av de här Balkankanalerna visar Fibas officiella kommentatorer. Alltså De använder sig av dem i de matcher de inte själva kommenterar. Eh, och Det är rätt vanligt. Jag vet att till exempel Rugby-VM nu som pågår parallellt i, i Viaplay där de visar samtliga eh, VM-matcher i rugby kommenteras, Om de inte kommenteras av svenska kommentatorer så görs det av de officiella V, alltså rugby kommentatorer. Och å andra sidan kan vi säga att kortstajts kommentatorer inte alltid är superbra heller. Nej, verkligen inte. Så är det ju. Såklart det är. Men de är på plats, å andra sidan. De är faktiskt fysiskt eh, närvarande i Japan, Indonesien och Filippinerna. Så att det är väl en fördel någonstans, kanske. Vad vet jag? Eh, jämfört med SVT, som är i en studio på Gärdet i Stockholm. Nåväl, det är bara tre, de tre första omgångarna. Det kan bli mycket bättre. och allting kan det, än en gång. allting Fantastiskt kul att SVT visar basket-VM. Det är helt otroligt. egentligen. Man ska inte bli bortskämd. Aha, vad, vad, vad tror ni, då? Nu när vi, vi har ju spekulerat lite grann i första, förra episoden om hur det skulle kunna gå. Vad, har ni Förutom att Kriba ändrat sitt tips om Frankrike, vad, har ni...? Någon annan insikt som ni har kommit fram till efter de här tre omgångarna? Kiba. Nej, men jag måste nog revidera mitt tips, som den dåliga människa är, och har USA och Kanada i en tänkt final. Flera länder som jag tycker har sett roliga ut. som sagt. Så jag tycker att Tyskland har sett bra ut, Lettland har ju överraskat, Dominikanska har ju överraskat, Brasilien och Spanien kommer att vara bra, Litauen och Montenegro har gått bra. Det är ju nu har du räknat upp 15 länder som jag har blivit mest imponerad av. Ja, vilket land har du blivit mest imponerad av? Jag tycker Serbien såg jättebra ut. Eller hur! Tack snälla! Jag har försökt hålla mig. Jag vill inte Jag ta har det inte själv. sett dem, men det, de har bara spelat en match? Ja, men ja. Jävlar, vad bra de var! Och Då ja. fick de ändå okay. Petrushev skadad. Han, han spelade fem minuter och åtta poäng. Mm. Det är lite mer svårflörtad. Jag kräver lite mer än en 40 seger mot, mot, ja. ja, ja. Serberna är typ. lynniga. De... Serbien är också med de här. liksom, ja, Tyskland, ja. alla de här länderna. Liksom. De Det de står jag nog fast för att det jag sagt i ganska många år kommer nog tyvärr att besannas nu. Att vadå? Att Europa inte tar medalj. Aha, kanske är så att Du menar att Australien, trots förlusten mot Tyskland här nu, ändå kommer att besinna sig? Eller Japp. Mm. Eller Dominikanska republiken. Eller Dominikanska republiken. Ja, kanske. kanske. Ja. Det, det, det jag inte har listat ut förrän jag lyssnade på en, en annan podd... Det finns annan podd, andra poddar också så, som är ja. bra. Alltså. Eh, ...är ju hur, hur det här VM-kvalet funkar för, för de här andra kontinenterna. Om, om att bästa afrikanska land i det här... är ju därför South Sudan också var så ledsna för att det här är ju också OS-kval för de här länderna. Mm. Så, så det är ju också spännande utifrån ett, ett, ett kontinental aspekt. Liksom. Mm. Mm. Det gäller det... väl även för Europa? Så att, vadå, vi har väl tre eller platser, fyra platser? Ja, det, det, är det. Är, det är ju... Alltså, OS är Jag ju... Fyra liksom. plus en, va? Ja, så det här, är ju, det här är ju kvalet. Plus för... Och sen så är ju det andra kvalet är ju för alla. Liksom. Fyra plus Frankrike. Okej, okay, så vadå? Du tippar, vad tippar du? Då? Tippar du USA och Kanada i final, eller vad gör du, Johan? Ja, jag har tippat USA och Kanada i final. Mm. Jag, jag var ju väldigt, precis som du sa, Victor, tveksam till Kanada, för att jag tyckte deras träningsmatcher såg ju hej kommer hjälp ut, och så kommer man in och bara mörda Frankrike i första matchen. De kanske vi inte ska dra för stora växlar på det, för Frankrike var faktiskt kassa. Exakt. De har inte riktigt mött det där motståndet. Det blir väldigt intressant att se hur det går sen när det blir lite tuffare motstånd även för dem, precis som det kommer bli för USA. Men, men jag... Och, och Det gäller egentligen Serbien också, men, men shit, de spelar lagbasket. De spelar som ett lag ska spela. De har, de har en stjärna i Bogdanovic, men Bogdanovic fogar sig till, till Eh, hur man ska spela en lagorienterad basket. Så att, eh, ja. Vill det se väl kan det mycket väl bli en semifinal för det där laget. Om de har lite flyt med lottningen. Eh, mm. Flyt med lottningen, ja. Jag skulle säga att de går till kvart, men ja, det gör med, de med lottning, ju. ja. Det, det borde, det rimligtvis borde de göra det. Det beror på lite grann hur det blir i nästa match. naturligtvis, Det blir mycket spännande. Ska vi stänga VM-butiken för idag då? Stäng, stäng. stäng, stäng Tack snälla ni för att ni lyssnade. Det här var väldigt ensidigt. Bara basket-VM. Kribba är jättebesviken. För han ville prata Euroleague och han vill prata SPL och, och Nej. han tid av sin plåga. Exakt. Vi kommer dit så småningom. Jag lovar. Men 305-podden, episod 89, eh, även kallad Amundsen-episoden är över för den här gången. Vad händer i veckan, jo, Kribba? Nej, tillbaka i gruvan. In och jobba, Trä hålla träningar, försöka få lite ordning på olika saker här och där. I träningsmatch? Frågetecken. Mm. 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 Träningsmatch. Det är helgen, två stycken. Ja. Johan? Ja, lite likadant. Ska ha jobba och sen håller jag på boka boka träningsmatcher. Ska spela mot Finst på fredag och sen så det är styrelsemöte med Basketballförbundet i helgen, Spännande. och tip off mm, du ser, får vi prata mer om det i nästa program, får du berätta hur mm. det gick där, härligt eh, själv ska jag bara titta på basket, och sen får jag bara, bara nu, Fan, var det skönt. ja exakt och sen får jag bara, bara för en gångs skull, eftersom ni pratar alltid om era jobb, och jag får nästan aldrig prata om mitt jobb, men nu får jag göra det jag har ju blivit nominerad i två, två, för två olika projekt, projekt, två program för en Kristallen, säga tv-priset. Jag tänkte faktiskt fråga dig om det, för jag såg att ditt projekt... om du är med, Ska du gå och festa? Alltså? Det, finns stora risk. det finns en stor risk att jag kommer att festa. Jag har ingen aning om vi vinner. såklart det blir besked kommer då på måndag kväll. Vi spelar in där söndag kväll, så jag har ingen aning om vi har vunnit. när ni lyssnar förmodligen Men, i kategorin bästa faktaprogram, Stockholms gängkrig och, och även eh, Svenska fall för via play. De två är nominerade i samma kategori. Så att, eh, ja. Men Det är ju ytterligare tre program som är nominerade i samma kategori. Så att, Vi får se om jag blir vinnare. Om jag får stå där och stoltsera och vara lycklig och en, för en gång skulle vinna någonting i mitt liv. Jag har ju faktiskt vunnit Junior NBA-coach-seger. Eh, faktiskt. Oj! Ja, gjort. Det har jag gjort. Jag önskar dig lycka till, då. Tack! Ja, Och lycka till, säger jag till alla lagen i VM. Och så hörs vi snart igen i 305-podden. Ha det bra!